Jag heter Susanna. Susanna Hall. Jag har alltid tyckt att det är väldigt märkligt det där. Ja, att man får ett nytt namn när man gifter sig. Man har ett namn. Man har ett namn i 15, 20, 25 år. Och så när man gifter sig ska man helt plötsligt få ett nytt namn. Plötsligt så kände jag en kyss. Här bak. Och jag minns att jag blev alldeles, alldeles varm. Över hela kroppen för min man John. Han brukar inte närma sig mig på det sättet. Så slå dörren upp! Och så står Jack Lane alldeles framför mig. Jag tyckte väldigt mycket om mitt första namn. Susanna Shakespeare. Jag tyckte väldigt mycket om mitt första liv. Susanna! Jag vet nog vad du håller på med, din falska hora!